Ja, som ni ser så går det alldeles utmärkt att fånga fisk med det här så kallade, det som heter multimeter som Team Galant har tagit fram. Och då kan man ju fråga sig, varför är en gammal van tävlingsmetare eller metare överhuvudtaget ute och fiskar med ett sätt som är egentligen avsett för nybörjare? Och det kan jag svara på direkt. Min kanal heter ju Metamera. Det handlar om att, i grund och botten handlar det om att få fler folk att vilja meta mera helt enkelt. Från början var det så. Och sen har det ju utvecklats till alla möjliga sorters fiske. Så nu skulle man kanske mer kalla det för fiska mera. Men de senaste 20 åren eller så, kanske till och med 30 nästan, så har det varit väldigt lite mete i fiskemedia. Och därför blev jag så himla glad när en sån stor aktör som Team Galant eller Kanal Gratis då är, när de tar fram någonting som är meterrelaterat. För de når ju verkligen ut till barn och ungdomar på ett helt annat sätt än vad jag gör med min kanal. Nej, så att anledningen till att jag vill testa det här, det är för att lite grann visa upp att nu finns det finns liksom inga ursäkter för att inte börja meta. Och metet, i och med att det inte har fått någon uppmärksamhet, så har folk glömt bort det lite. Men det är ju fantastiskt kul att meta. Så nu ska jag köra på här ikväll och se hur mycket fisk jag kan fånga ihop. Och vi får göra någon tidtagning då. För att göra det här lite intressantare för mig själv. När det är så mycket småfisk här. Jag sitter och hoppas att det ska komma in braxen eller sutar. Men när jag väntar på dem så tänkte jag får ju köra på med småfisken. Så jag ska se här om jag klarar på dessa grejerna. Det är ändå en 12-ans krok. Men jag trär på maggoten. Trär på maggoten för att det är så mycket småfisk. Och så ska jag köra 30 minuter. Vad kan vara rimligt att ta? Kan jag tänka mig att jag klarar att ta 40 fiskar på 30 minuter tror jag. Tror ni jag är redo det? Klara, färdiga, kör! En. Två. Tre. Då undrar ni säkert vad jag slängde i där. Och då är det små mikropellets som finns att köpa i fiskebutikerna. Och det är för att locka in fisk till platserna. Förhoppningsvis så lockar du ju då in någon braxen eller en sutare här. Men fram till dess så får jag hoppas på att sarvarna nappar på här. Nappar inte lika bra som det gjorde innan i början, innan jag började ta tiden. Fyra.
5. 6. Som ni har sett så har de flesta fiskarna tagit betet medan det sjunker. Så när kroken med betet hamnar på botten så tar det längre tid för fisken att hitta det. Därför kan det ibland vara bra att lyfta betet lite från botten, så här. För då sjunker det ju igen. Sju. Missar för mycket. 7 är jag uppe på. Slänger in några majskorn också. Åtta. Den kvalar nog inte in på listan, va? Åtta. Nio. Nio. Verkar komma in i sådana små stim liksom. Då får man några snabba och sen tar det lite tid mellan nappen. Tio.
10 och det tog mig mindre än 9 minuter. Mindre än 8 minuter till och med. 10 stycken. Nej, den släppte. Hade detta varit en riktig fisketävling och jag hade skärpt till mig så hade jag ju bytt krok här. Jag hade bytt ner till en 14 krok. Kanske en 16 men troligtvis en 14 hade räckt. Och den är lite i största laget den här kroken för de här små fiskarna. Och så kör jag med en uppträdd maggot liksom. Vad var det nu jag hade? 10 va? 10. En annan sak jag hade gjort hade varit att sätta grundare, så alltså fiskat bara en halv meter under ytan eller något sånt. Just för att sarvar går ofta lite högre upp. De är ju liksom specialister på att äta från ytan. Nu har det hänt någonting där, för nu är det inte en fisk ute. Har det kommit in något lite större då? Det blir så ibland när det kommer in större fisk att småfisken försvinner. Nej, det är småfisk nu så drar. 11. Så pröva att sätta det grundar då. 11 fiskar, det duger liksom inte med denna farten om jag ska komma upp i 40. Och det kan jag ju säga att det är en grej som jag tyckte saknades i det här multimeterkittet. Det är ett lodsänke faktiskt. Hur långt har vi det nu här? Där. Jag får loda om sen. Ett lodsänke som man kan ställa in och fiska så man vet att man är nere vid botten. 11 är vi på. Kanske bara de riktigt små som är i ytan där. 12. Vad är detta?
13. 14. 14. 15. bra, ja, så 15. 15. 16. 16. 16. Nej, den räknas inte. Fortfarande 16. Sjutton. 18. 19. 20. 20. Och har det tagit mig? Det har tagit mig 17 minuter. Jag ligger alltså efter i schemat. Får öka med andra ord.
21. Två. Nej. 22. Vad är fan det? Nej. 22. Vad är det för fel? 23. 23. 24. 24. 25. 26. 1. Måste ta det lite lugnt med träden. 26. 26. Nej, vad är detta? Sex. 27. 28. 'Nej, missar för många. 28. 29.
Var detta 29 eller 30? 29 säger vi. Får inte fuska. 29. Nej. Den släppte precis framför fötterna. Nummer 30 hade det varit annars. Attans 29. Nej. Tjugonio. Nej. Vad är detta? Oh. 30. Nu har jag exakt 4 minuter och 55 sekunder på mig att fånga 10 till då. Det kommer ju troligtvis inte att gå, men jag ska göra ett försök. Då duger inte detta. Trettioen. Trettiotvå. 32. 33. 34. 35. 'Kom igen nu. 35. Nej, får inte missa. 35. Nej. 35. Nej, där gick det tåget, tror jag. 35. Mindre än 2 minuter kvar. 35. Nej, missar de nu igen. 35. Fan.
36. Kom igen nu. Nej, missar igen. Jag har chansat lite på några napp här nu för att få dem, men det lönar sig inte. Nej, varför får jag inte den? Trettiosju. Trettioåtta. Nej, det är slut. 38 fiskar på 30 minuter. Jag hade tänkt mig att jag skulle fånga 40 och hade jag. Men när man tittar här på hur nappen såg ut för det mesta så skulle jag säga att när fisken håller på att peta på grejerna så här, de tar det liksom inte riktigt utan de drar i det och lyfter det och så spottar de ut igen. Det är ett tecken på att det är något fel med tacklet. Jag skulle tro att en stor anledning är att de tycker flötet är för stort helt enkelt. De känner motstånd när de drar i det. Så det skulle definitivt hjälpt om jag hade haft ett lättare tackel, så det hade jag bytt till. I multimeterkittet så ingår det 2 tackel. Ett 2 grams tackel och ett 3 grams tackel. Och hade jag kunnat välja fritt till detta fisket så hade jag kanske valt ett 0,5 grams tackel. Det hade inte behövts något tyngre nu med så här bra förhållande som det var med vindstilla och ingen ström. Jag skulle tro att de färdiga tacklarna i multimeterkittet är med 0,22 lina, för det är en sån lina som ligger med i asken också som extra. Det hade garanterat blivit fler napp om man hade haft en tunnare lina som till exempel 0,15. Kroken på multimetret är en förhållandevis kraftig krok i storlek 12 och en krok i storlek 14 eller 16 i en tunnare version hade hjälpt till med mer positiva napp och således fler fiskar. Så rent utrustningsmässigt hade jag ändrat mitt tackel på det sättet. Kommer ni ihåg ett ställe i början av videon där jag sa att fisken kom liksom i grupper om 3-4 fiskar och sedan dog det ut en stund? Ett finmalt mäsk som var blandat för att spricka i ytan hade garanterat hållit kvar fisken bättre än de här mikropelletsen som jag slängde i. Och det är ju den här dödtiden man vill få bort när man liksom tävlingsmäter. Så multimeterkittet verkar vara utmärkta saker, men om jag skulle ha det för att börja tävla så hade jag kompletterat det med lättare tackel också. Det har även kommit multimeterkit med längre spön, så om jag skulle tävla hade jag definitivt funderat på att lägga till ett längre spö. Vill du veta mer om tävlingsmete eller bara lära dig mer om mete rent allmänt så kan du kolla in någon av dessa filmer som jag har gjort tidigare.